Ja, idag ska vi säga som vanligt ner under huven. Det är ju inte så mycket jag med kameran. Men det är Dennis som ska ner här, för när vi provkörde BMW:n för första gången på lite drygt 30 år med en enorm mängd delar bytta och mycket arbete gjort, så kom vi fram till att expansionskärlet, det läckte och kylan, cellerna har släppt. Så den behöver bytas också, och idag är det vi ska göra. Inte vi. Dennis. Ni ser vad sugen han ser ut, eller hur? Jag är skitsugen. Hastaggad. Fredag. Bästa dagen på veckan. Nej, det är inte. Måndagar är bäst. De är bäst. Va? Den var äntligen för att börja jobba. Nu ger vi oss på det här, tycker jag. Alltså, anledningen till att den åker upp nu, det är för att ny kylare är ett expansionskärl. Och Dennis, de som har följt den här serien har ju sett att du gillar inte när det blir glykol på golvet eller olja på golvet eller lite så här. Du är faktiskt på putsar under arbete ibland till och med. Ja, jag får fan panik alltså när det är kladdigt. Det slutar ju med att man släpar runt allt det här i... Alltså, får man glykol och smuts här, så går man i det och så blir det kladdigt och så släpar man runt det i hela... Nu är det inte jätterent här tyvärr efter vi gjorde avgassystemet, men jag hade en tanke att jag skulle putsa av det innan, men göra en mellanputs, men det blev det inte så. Men nu som sagt var just det med glykol är både dels giftigt och kladdigt sådär, och nu ska det ut ur systemet. Exakt. Så jag tänkte vi ska ställa en olje, eller vi kan ta en sån här växellådslyft och ett kärl och försöka samla upp det så gott vi kan i alla fall. Men det kommer hamna på golvet ändå, ska du se. Men man gör så gott man kan. Filma inte. Hyfsat. Är den ju på rätt ställe? Ja, nästan i alla fall. Det blev inte så kladdigt. Det är lite rust i den nya glykolen. Det här skulle man ju kanske byta. Alltså, den här kommer få vi slänga nu. Nu var det ju lite olja i kärlet som jag använde, så att det är inte... Man ser att det är lite olja där i, men det är ju inte från den här bilen. Nej. Jag tog inte helt rent kärl. Men sen också, som sagt, vi har ju sköljt igenom systemet, men nu blir det ju ny kylare också. Ja, men det är ju fortfarande, man ser ju att det är ju, vi har ju sköljt igenom det, men nu när bilen har fått gått lite varm och så är det ju, ja, men det är ju bara tunn avlagring som är i systemet. Så, alltså, göra ett par glykolbyten, alltså som man gör oljebyte kanske 2 år eller någonting efter varandra, skulle nog inte vara helt fel liksom, för om man vill ha det. Så man kan åka med rostig glykol, det är inte det. Men om man är lite halvnördig och vill att det ska vara schysst, så är det nog inte helt fel att göra så. Och nu så får vi se, för nu försvinner ju, jag tänker också, några källor till rost, eftersom det blir kylaren bort och expansionskärlet bort. Mm. Det är ändå lite... Ja, det blir ju ett byte nu, men det tror jag är bara bra att göra något sånt här snabbare mellanbyte. Nu har vi ju kört den här varm ett par, tre gånger, tror jag. Mm. Ska pumpa ur lite till där. Kanske vi kan göra. Här kommer den. Ja, vi hoppas det i alla fall. Men det gör det. Så. Det här var ju den kylan vi sköljde ur då, ju som det var så jävla mycket skit i. Sugsköljning, jo då, det är lite brunt här fortfarande. Ja. Men det är inga klumpar i alla fall. Nej. Ska vi se om vi hittar någon ny kylare. 90 paket, det är ju så här unboxing varenda dag här. Ja, alltså. Hela tiden. Och titta, ett expansionskärl i plast, det låter ju vettigt. Det är lite tråkigt egentligen, men det verkar inte... Det verkar vara det som gick att få tag i, tyvärr. Ja, fast nu är det så här, den här bilen ska ju användas, och då tänker jag ändå att det är bra med funktionsdugliga saker. Absolut. En sprillans ny svart och fin kylare. Ja, skönt när det för en gång skulle inte att man behöver kapa av och svetsa nytt liksom. Ja, men det är när man håller på med så här gamla bilar, för det finns ju så många olika modeller, så det är så jävla svårt att få rätt grejer emellanåt alltså. Som sagt, vad det har vi stött på problem med, eller klargörande problem med förut. Det här är alltså en 3 liters motor. Förgasare förvisso, men 3 liters motor som satt... Det är bara på Bobbo, tror det är en 3,5 liters. Är det det?
Nej, men det borde vara kanske. Ja. Jag bara, here, ja, ja. Förlåt, jävla Staffan. Han vill att jag ska sätta in och häftigare den här. Det kanske blir det småningom, men om vi då återgår då. Det här är alltså en 3 liters motor, inte 2,8 som var original. Originalmotorn åkte på skroten för 35 år sedan. Tyvärr i och för sig, men det här är ju en modernare och starkare och bättre motor. Och då är det lite, visst har det varit så med en hel del olika saker när det var liksom ja, bensinpump och vattenpump och allting, att det är liksom, när man kollar på regnumret så är det till går en... Ju inte att, nej. Det, man måste ju beställa vissa delar till 3 liters och vissa delar till 2,8. Och det där är ju alltid ett litet problem, eller om man ska säga, när man håller på med... Och det blir, och det har vi ju sett, då får vi skicka tillbaka och leta igen. Men ja, den här verkar ju ändå fastna så jag säger, passa fint i både fästen och anslutningen. Ja, men det tycker jag. Det var den här slangen som var lite jävlig bara. Ja. Nu ska... Vad är det här för material i den då? Ja, original eller ja? Den här är väl någon, vad kan det vara? Med koppar eller mässing eller? Ja, det ser ut så på färgen. Och den läcker, alltså på midjan här så läcker den i liksom... Den är ju pressad i 2 delar så den är ju lödd här då. Mm. Och de lödningarna har gett sig. Ja. Och då när vi beställer nytt så är det plast istället. Då kan man ju, ja, men det är ju snyggare med metall. Men det här håller och det är nytt. Och bilen ska köra så det är spännande. Då ska den här loss då. Det är inte det att jag har tappat intresset för våran fina BMW. Det är bara det när det är en Honda S100 och en GT3 S800. Ja. Och en 356e. Så det, är så, det jobbas överallt. Då blir det så här, man svävar iväg lite som biltok. Du springer runt här som en, jag vet inte vad, som en yr höna. Kan man säga så? Ja, eller ett barn på Gröna Lund. Snarare så skulle jag säga, för så känns det. Ja, men det är lite svårt att fokusera också ibland. Ibland upptäcker man att vi står 4 här personer runt samma bil och bara tittar lite grann. Den där Hondan är ju en ganska ovanlig fågel. Om jag har förstått det rätt enligt kunden så är det den enda i Sverige. Det var någon prototypbil som togs in och skulle börja säljas, men så var det någonting som gjorde att de inte fick börja säljas i Sverige. Och det är, han är andra ägare som har den. Nu kan jag inte stå här bara prata om, då måste jag ju visa den bilen som jag var iväg på medan Dennis håller på och lossar expansionskärlet där. Det är alltså den här. Honda S800. Så jäkla cool. Jag själv såg den första gången, inte i verkligheten utan i den tecknade serien Spiro. Det var något märkligt djur, leopardfärgat, korsning, apa, leopard någonting. Förlåt att jag svävar iväg. Men det här är en fantastiskt sällsynt bil och Kalle ska gå igenom hela soppasystemet då. Och här, det här är ju kanske lite, Honda är ju duktiga på MC-motorer. Kanske är en MC-motor här från början. Ja, det är en MC-motor egentligen som de har lagt till några kubik på. Mm. Men egentligen är det en ren hojmotor. Och hojbesprutning. Och de här förgasarna är ju också, jag sa det, de ser ut lite Mikuni sådär, hoj eller skoter. Sådär. Exakt, okej. Och de är ju superfina grejer, men de är ju inga vanliga bilar här. Ingen vanlig drivlina. Så att, men den här är ju superfin och behövs bara lite handpåläggning, inga större grejer. Men som sagt, vad är det återigen? Jag blir ju kär hela tiden. Faktum är att när jag såg den bakifrån, den stod här borta bredvid min Fiat 600, så tänkte jag, är det en Fiat 850 Spider för med svansmotor? Det var innan jag såg ner i bakluckan och så att det var just en baklucka och inte motorutrymme. Vi släpper det där nu, ska försöka fokusera. Gamla expansionskärlet borta. Det nya i plast kommer dit. Ser det ut som det är rätt? Väldigt rätt ut. Det är någonting kan vara enkelt också då. Ja, när den här passar. Jag ser, här ligger det gamla expansion. Alltså jag måste ju säga att det är en väldigt snygg manick det här. Och jag tror jag behåller den här och ser om man kan hitta någon som kan löda om ifall man skulle vilja göra det på sikt. Men tillbaks till funktion. Jag tror vi får, den här slangen måste vi byta för här var den där pipen åt andra hållet. Ja just det, behöver vara en längre då. En längre slang, men det har vi på rulle.
Och då är vi tillbaka. Jag har svävat iväg igen. Tittat på ett av Staffan Kaisers chassin som han har hängande på väggen som han vill bygga något kul med. Och här skruvas det härligt. Den expansionskärlet verkar ju må fint på plats. Det var det gamla expansionskärlet saknade en skruv som ska sitta där nere. Mm. Så jag löste det. Jag satte dit en ny, men jag förstår varför någon har skitit i att sätta dit. Den satt lite fånigt till där nere då, antar jag. Ja, exakt. Den hamnar liksom ner in under allting. Men nu har jag fått på mutter och bricka. Och... Så nu ska jag bara få ge två verktyg här så jag kan dra åt den ordentligt. Ja, Dennis kämpar på med den här dolda muttern där. Men jag stod och tänkte på den här. Här har vi vindrutespolar behållaren och sen där nere så går kablarna upp och så, eller ledningen upp. Och sen här, det här, bara ett rör som sticker rakt ut i luften för vindrutespolning. Och samma där. Och det jag har inte tänkt på. Det är inga munstycken uppe på huvudet som den sprutar rakt igenom de här gallren alltså. Det är ju estetiskt tilltalande men en intressant lösning får man säga. Lite tysk-italiensk på något sätt liksom. Läckande expansionskärl. Supertätt expansionskärl och då är Dennis där med skjutmåttet. Den här hade ju en dräneringsslang här. Då. Så jag ska dra ner, sätta dit en slang och bara pilla ner den på backen här. Så att om det blir övertryck i den så ska du kunna dränera ur. Just. Ja men hörni, nu är vi nästan klara. Ny kylare och nytt expansionskärl. Ytterligare två saker som vi faktiskt inte hade tänkt att byta. Men vid provkörning så kom vi fram till att så ska det nog vara. Ja, det här har varit en underbar resa, men vi närmar oss som sagt var med stormsteg slutförande av det här projektet så att vi till sommaren kan ge oss ut på vägarna i blåbäret och filma biltokar i hela landet. Kanske i hela Europa också, vi får väl se. Hörrni, tack för att ni tittar och vi är snart tillbaka.